Vi måste rikta bästa fålen Apelgrå. Du menar den som Staffan rider själv på? Skynda, skynda, så hinner vi fixa resten. Grisen får vänta, men innan jul ska vi fånga bästen. Nissarna tittade på varandra. Allt det här resandet, allt det här letandet. Skönt att komma hem igen till jul. Än hade de en del julstök kvar att fixa, men bara de hjälpte så skulle det nog gå bra. Innan de visste ordet av så skulle julafton vara här och de skulle få sitta och mysa och dricka varm choklad framför brasan. Ute i kylan faller snön så vit. Nu har vintern äntligen kommit hit. Nissarna stökar och slår in paket. Vad som är i, det är en hemlighet.